Nej, men jag ska laga er mins byxor, ska vi göra sen mormor och jag. Jaha. Och så är vi adligt idag. Behöver vi inte städa? Städa ska vi göra imorgon. Det är fredagsgöra. Mm. Jag har börjat. Jag har börjat. Ska dra över? Du hade dammsugat färdigt här uppe. Ja. Ja. Då tar vi bara dammar imorgon här, så dammsuger vi där nere. Men det är inte så himla då. Och jag tänkte på det. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag är vi hela familjen samlade. Vi har mamma Karin, pappa Jan, hunden Jessie. Vad gör du med Jessie? Det kommer se ut som du stryper henne. Ja, precis. Nej, hon ligger så här skönt. Mm. Vi har storbror Emil och vi har lillasyster Vilma. För några år sedan startade jag en trend. Jag tror att jag tog den trenden till Sverige i alla fall och reagerade på trender. Så idag är vi tillbaka några år efter. Jag vet fortfarande att det är folk som kör den här grejen dock. Vi kan börja med ett par solglasögon som ser ut så här. De är väldigt tunna. Mm, ni är först känner jag. Det känns väldigt otrendigt just nu för jag har inte sett någon som har det. Och antagligen är det precis tvärtom att det kommer bli supertrendigt med såna här smala. Jag tror det är supertrendigt. Men det här är ju de trenderna som är väldigt höga just nu som jag visar er. Det går ut på att ni ska bara säga vad ni tycker om dem. Och alla de här åsikterna, det är ens egna åsikter. Alltså det här är ju väldigt så här, det är de mest modemedvetna har sådana. Så kan man ja, exakt. Skulle du kunna ha sådana? Inte just den modellen. Det är ju den modellen som är måste finnas något annat. Jag tror att den skulle passa jättebra eftersom jag gillar dem med kattform. Och det har jag ju lite, fast det går inte riktigt ensam. Men... Det ser ju verkligen ut som sådana här små glasögon man hade, du vet, man var 8 år. De är jättesmå, som någon har satt på sig dem. Den känslan får jag ha. En annan trend är att man... Alltså antingen klipper man av tröjan själv eller så finns det att köpa. De här finns att köpa då. Det är hoodies och så istället för magtröja liksom, så klipper man över så här. T-shirt också. Men det har man faktiskt sett och jag tycker det är jättesnyggt. Första gången jag ser det. Har du halva priset på den? Nej, alltså jag tycker t-shirten var bättre. Den där, jag får faktiskt samma association som pappa. Det ser ut som bara... Vad är resten av tröjan? Okej. Hittills, den har inte riktigt växt på mig än. Så kan jag säga. Men är det Anton? Ja, men, ta han till. Han är fucking i Kina, mannen. Var är din mobil då? Lili, 20 spänn per sekund blir det nu. Om du tar samtalet. Har du en egen signal eller? För det här är en vanlig signal. Är det här FaceTime? Okay. Ja. Jag hittar inte min mobil. Men jag svarar här då. Jag får svara lite på datorn. Nej, nu shit. Nästa trend då, som jag tror ingen av er kan ha missat. Står du på kläder? Det är att man har ränder på kläderna. Väldigt mycket ränder. Att det alltid ska vara på både byxor och tröjor. Jag gillar ju verkligen det faktiskt. Mm. Så jäkla snyggt alltså. Ja, det är det. Jag känner själv att jag borde köpa mer ränder, eller något ränder. Jag har kanske inget ränder med ränder. Jättesnyggt. Oj, det är ju riktigt galant. En kavaj till det också. Ja, okej, på tal om kavaj då. Mm. Det som är väldigt inne är långa kavajer. Mm. Oj. Nu har jag bara bilder på tjejer här, men det är de jag har kollat på själv. Så. Mm. Att det ska vara jättelångt, så det är liksom ner hit en kavaj. Även i armarna, eller...? Ja, ärmarna brukar ju alltid bli lite längre, men det är inte så att de ska vara i samma längd, utan... Nej, men jag tänkte på just andra bilden var rätt långa ärmarna känns, såg ut som. Finns det att säga om det, liksom, ja. Det är ju, men det är väl helt okej. Jag tycker det gör snyggt. Mm. Stiligt. Mm, framförallt stiligt, tycker jag. Men den då också, hon kör någon mer liksom stort print på t-shirt där under. Oftast är det att man inte har någonting under, skulle jag säga. Ja. Va? Alltså ingen BH eller någonting. Ingenting under? Ja, att det bara är så här naket här. Sen har vi en sån här. Emil keps. Hade jag någon sån när jag var liten? Ja, men då köpte vi en sån busse och mösse. Men det tror jag tror vi hivade. Eller du... Ja, jag tror det var första, min första gång jag eldade någonting. Nej.
men du, jag tror typ nästan du klippte sönder eller liksom du slängde in den i garderoben och ville aldrig se den här. Det var traumatisk. Ja, det var ja. Mycket. Så att jag kan, alltså, nu, jag kan ju inte tycka om den längre då, tänker jag trenden, för att jag har sån trauma. Det som är så snyggt. Jag tycker det. Ja, nej, men jag tycker det är snyggt. Uh-huh. Jag tycker det är vrålfräckt. Mm. Vrålfräckt. Ja. Nästa då, det är ju att man har ett helsätt. Alltså ofta att man både har alltså matchande underdel och överdel liksom. Det är ju väldigt inne. Just att det ska vara lite mer, inte bara så här svart, utan det ska vara lite mönstret. Ja, eller? Men det kan vara svart, men du vet att ränderna matchar. Mm. Eller vad, är det för material då? Ja, men det kan ju vara exakt vad som helst. Vad som helst? Kan nu det, menar, är det nu typ jeans det där, eller? Nej, det är ju sweatpants typ. Men alltså, varför vi visar den här bilden är ju för att byxorna är exakt likadana. Mm. Alltså. Jag förstår vad det är. Gött, men det tycker jag är mycket beroende på vad det är för mönster. Mm. Och vadå, vad är det för mönster du inte gillar? Jag vet inte om det kan bli överdrivet, kanske. Kan du tänka dig att ha det? Ja, det kan jag nog. Men det är om det kan bli överdrivet. Och speciellt på mig då, tänker jag då. Mm. Kanske, alltså på andra kan det vara snyggt. Men tänk pappa med det sättet. Precis. Står där på Brooklyn Bridge. Cool. Vi ska ha husvagn. Så hade det sett ut på dig. Ja, så kanske hade det sett ut på mig, ja. Nästa trend, en väska. Mm. Och ni känner igen den här väskan från något annat, tror jag. Eller en annan typ av användning. Men istället för midjeväskan så har man den så. Det är ju alla 80-tal direkt, tänker jag. Det är liksom bara, nej. Den det har vi gjort. In there, done that. Men, ja, precis. Okej, men säger så här, hade ni det? Ja. Hade du det? Ja, men ni hade det så, alltså. Nej, man hade ju den midjeväskan. Jaha, okay. Jag trodde du menade att ni hade så på 80-talet. Nej, det var ingen som, så hade man inte, utan man hade midjeväskan. Ah, okay. Ja, men vadå, så du tycker det är gjort då? Ja, men inte så känner jag, det där jag har sett förut. Nu, det liksom kommer något nytt. Men jag tycker det är lite såhär, midjeväska, då är det såhär. Jag har en sax här om någon behöver. Ja, ah, nej, jag har några plåster också om det är någon. Men det där är ju mer så här lite becknare, fast det är ändå så här. Men det är skit. Du kan cool ha mobilen. Typ. Ah, ja, men det är också fräckare design på den där, tror jag. Men jag hade ju ryggsäck som var så, fast då var det ju väskan bakom. För det var ju som en ryggsäck, men den satt och så. Exakt. Det tycker jag är just gott. Just det. Här känns det ju som liksom väskan är där framme. Jag tycker det här är mer, det här är ju mer liksom, men design, det är ju som att ha på sig krock eller någonting sånt. Sen har vi det, lite från, vad kan det vara, 80-talet eller någonting som har kommit tillbaka nu. Jeans on jeans. Oh, där har vi han. Ja, där är snygg och kul. Ja, men nej, ta andra bilden igen. Wow. Nej, men det är att man ska ha jeans på jeans liksom. Mm. Men det är också så här, för ett år sedan hade jag bara aldrig nej, livet. Nej, samma här faktiskt. Och nu bara, absolut. Ja, det är jättesnyggt. Jag är nog mer av att jag alltid trott att det alltid har varit modern. Men annars tänker jag mig att jeansjacka har ju varit absolut, och jeans. Ja. Men just att man har på samtidigt, det är ju det. Ja, okej. Och att det är liksom lite samma färg. Ja, att det går i ton, ja. Sista då, det är något ni också sett väldigt mycket av, gissar jag på, för att jag har mycket av det här. Det är fake pälsjackor. Mm. Och så säger de ska vara rejäla verkligen. Alltså, stora, ta plats liksom. Mm. Kombinationen tycker jag med jeans, t-shirt och det ser... Du är ju köpt! Va? Dina åsikter är ju köpta. Nej, men det blir bra att han tycker om. Ja. Jag älskar ju alla grejer jag har visat er. Ja. Jag tycker det är jättesnyggt, fast skulle jag på med det så skulle jag se ut som Kalanka alltså. Men det var så... Ja, men, Kalanka? Vissa passar i det och vissa inte. Ja. Vi får väl pröva, får vi se. Ja, det är ju nästa video. Ja, det när vi testar alla de här pennorna. Ja, det har du varit. Det var det sjukt roligt. Det måste vi läsa. Det måste vi göra. Men det var allt för den här videon. Familjen, tack så mycket för att ni gästade. Jag hittade en jättefin bild. Nu är det kanske inte sånt som är trendigt längre, men jag tyckte det här var riktig Vilma jumpsuit i mysdress, så man säger mys.
Som mysiga. Tack så mycket för att ni kollade ända till slutet. Har ni fler trender som ni vill att dessa personer ska tycka om? Jag kan inte prata. Nej. Sverige och börja. Och har ni lite fler trender ni vill att de ska reagera på, så kan ni ju kommentera det. Eller vill ni att vi ska göra en video där mamma och pappa testar de här trenderna, så kan ni också kommentera det. Som sagt, vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej! Hej!